Ja, då ska vi lösa uppgift nummer ett på den här lappen. Och den lyder så här. Petra har totalt 1000 kronor i sedlar av valörerna 20, 50, 100 och 500 kronor. Och inga andra sedlar. Hon har minst en sedel av varje valör och fler 50 kronor sedlar än 20 kronor sedlar. Hur många sedlar har Petra? Ja, då får vi börja. Eftersom hon har minst en sedel av varje, så betyder det att hon måste ha en, åtminstone en 500 sedel, och det blir ju en 500 sedel. Annars är vi ju över 1000 direkt. Så hon har en 500 sedel. Och det betyder att vi ska ta reda på hur många 20, 50 lappar och 100 lappar som hon har på de här 500 kronor som är kvar. Och då behöver vi definiera våra variabler. Låt T vara 20 lappar. F är 50 lappar. Och H är 100 lappar. Och så vet vi att alla de här är större eller lika med 1. T, F och H är större eller lika med 1. Och vi vet att hon hade fler. Hon hade fler. Hon hade fler 50 lappar än 20 lappar. Så F är större än T. Och det här är ju antalet, jag kanske skulle skrivit det. T är antalet 20 lappar. Antal lägger vi in här också. Sådär. Så då kan vi få upp en ekvation här. Om vi sätter 20 gånger T plus 50 gånger F plus 100 gånger H. Så ska ju det här bli lika med 500. Och ser vi då på de här faktorerna, eller de här termerna här. Så faktorn här och 500. Nej, faktorn där och 500 är ju delbara med 50. Vilket betyder att den här, hela den är delbar med 50, hela den termen är delbar med 50. Delbar med 50, det betyder att 20t också måste vara delbar med 50. Så 20t är delbar med 50. Ja, vad kan t vara då? Ja, då skulle ju hela den här kunna vara 100. Den skulle kunna vara 200. Och den skulle möjligtvis kunna vara 300. Alltså T skulle kunna vara 5, då får vi 100. T skulle kunna vara 10, då får vi 200. Och T skulle kunna vara 15 då, va? För 15 och 20 är 300. Större kan inte T vara, för då får vi inte in de här bägge två. Och då får vi testa här med de här. Jag kallar den för 1. 2, 3. Så den här ger då, om t är 5, då får vi ju 20 gånger 5 plus. Och så vet vi att f är ju större än t. Det betyder att f måste, i detta fallet, om jag skriver det här, f är ju större än, eller lika med 6 här. Eftersom f är större än t och t är 5. Då är f 6 eller större. Så vi börjar med 6, får vi se vad det blir. Då får vi 50 gånger 6 plus 100 gånger 1, det är det minsta vi kan ha. Och då får vi alltså 20 gånger 5, det är ju 20 gånger 5 är 100. 50 gånger 6 är 300 plus 100, det här blir ju 500. Så det är okej, det här. Den här stämmer. T är 5. F är 6. Ja, F är 6. Och H är lika med 1. Då skulle man kunna tänka sig att F skulle kunna vara 7. Det går ju inte, för då blir ju det här... Då
får vi inte ihop resten. För om vi får 100 här så måste ju detta vara ett jämnt 100-tal eftersom det här är jämna 100-tal. Så F kan inte vara 7. Skulle det kunna vara 8, ja då får vi 100 där. Vi får 400 där och då får vi inga 100-lappar kvar. Så det går inte heller. Så F kan inte vara större än 6. Vilket gör att vi får en lösning här. Tittar vi på nästa så får vi se vad vi får här. T är 10. Det betyder att F är större än lika med 11 här. Och då kommer vi få ett värde som är större. Vi tar 20 gånger 10. Vi testar det. Får vi se. Plus 50 gånger 11 då. Och det går ju inte. Vi får ju ta 12 då. Och redan där är vi ju över 500. Så det här funkar inte. Och likaså här, då får vi ett ännu större F. Det måste ju vara 16 eller större. Så det här fungerar inte heller. Vilket gör att vi har fått lösningen. T är lika med 5. F är lika med 6. Och H är lika med 1. Plus en 500-lapp. Plus 1 då. Och då får vi 5, 11, 12, 13 sedlar. Har Petra. Så.